Det var ju som en tanke att jag kom direkt efter Sara, för att jag känner ibland när jag pratar just med Stockholms stad att det känns lite grann som att vi är en av förorterna. Alltså vi ihopväxar väldigt mycket varandra. Jag känner igen att mycket det som man gör i Stockholm gör vi, men kanske också utifrån vår kontext. När jag fick förmånen att komma hit och prata så tänkte jag, hur ska jag lägga upp det här? För att det är inte bara så att Matilda och Västra Götaland har gjort ett arbete, utan vi hade förmånen i Nacka att få vara med som pilotkommun. Och det tänkte jag beskriva lite grann, och jag kommer beskriva utifrån min kontext, mitt sammanhang, där Matilda då representerar mer då länsstyrelsen och jag då en enskild kommun. Det börjar egentligen med att 2009 så fick jag ansvaret för kommunens övergripande risk- och sårbarhetsanalys, det arbetet. Jag hade ungefär 20 år innan jobbat i räddningstjänsten. Vi har gått inne på lite grann idag att räddningstjänsten har ju... Ja, man pratar om att släcka bränder, men jag tycker fokus de senaste åren var ju väldigt mycket på förebyggande bränder. Mycket ett socialt perspektiv. Och när jag kom till stadsledningskontoret i Nacka så kände jag liksom att jag tittar på det arbete jag har gjort av väldigt mycket fysiska risker. Och när jag pratar om sociala risker så blir det ungefär som att ja, vänta, det är inte riktigt vi som sysslar med det. Och sen ska jag då hjälpa politiker att ta fram ett beslutsunderlag som man kan ta beslut på. Och sen missar vi ett jätteviktigt område. Hur funkar det här? Och i december 2009, då var jag i Växjö. Det var första gången jag såg dig, P.O. Då beskrev du lite grann det som blev det här början på det här projektet. Och jag satt ju så där ni sitter nu och kände, yes! Alltså det är ju här som man suttit och väntat på att nu börjar man titta på ett RSA-perspektiv där man börjar sitta på sociala risker. Så jag kom ihåg direkt när ni var klara och ni pratade om att ni sökte till pilotkommunen, så då sprang jag fram och sa, yes, vi är intresserade. Då var det bara ett litet problem. Ni hade ju tänkt primärt kanske från Västra Götaland, va? Men det hindrar ju inte mig att ligga på. Men det tycker jag är viktigt, va? För att vi tar ju fram ett nationellt verktyg där jag känner att det är inte bara att hitta ett sammanhang i Nacka eller i vår region, vårt län, utan vi tänker att jobba på i helheten och se vår del i det, då, ut både lokalt, regionalt och nationellt perspektiv. Och då vill jag trycka på det. Vi har väldigt mycket olika inlägg här. Jag kan förstå också kopplat till det som hänt med social oro, men det här är alltså fokus kopplat till lagen om extraordinära händelser, var du inne på Matilda. Det här är alltså det som är tanken att kunna bli en del av det. Under resans gång, så du beskrev en färdig modell, men vi lär oss väldigt mycket. Och ni ser vad som kommer upp här nu, det är att det var inte bara jag som jobbade med de här frågorna i kommunen, det fanns andra projekt. Och när man är relativt liten kommun på drygt 93 000 invånare, nej men alltså det känns väldigt liten kommun på ett sätt om man jämför kanske med Stockholm, alla stadsdelar. Men vi hade ändå rätt bra sammanhållning tyckte jag på stadskontoret, och så bör man titta på vad är det vi driver. Tidiga insatser, det var utbildnings- och social- och äldrenämnden som körde igång det, att vi måste börja jobba tidigt. Och när jag tittar på vad de skulle göra så sa jag, men hallå, det är ju precis det som vi ska göra i Västra Götaland. Jag pratade med projektledaren för urbant utvecklingsavtal, så där var det liksom en försäkringskassa, arbetsförmedlingen, det är stat och så kommunen. Och sen hade vi ju då lokala aktörer. Och jag kände, men det här är också beröringspunkter. Hur får vi ihop det här? Jag tyckte det kändes jättespännande att diskutera det. Och det har gjort då att jag började fundera lite grann, vad blir min roll lite grann i det här? Och jag sitter centralt och vi är ibland brukar säga extremt decentraliserad organisation. Vi kan tala om via kommunstyrelsen, kommunfullmäktige att nämnda ska göra en sak, men hur de gör det. Det är lite grann som länsstyrelsen, där med kommunalt självbestämmande. Alltså, de kan göra lite grann som de vill. Sen får man komma in efteråt och säga att det kanske kan göra vissa saker för att vi ska kunna korrelera det och dra slutsats centralt. Men lite grann ser jag så här. Timglas har kommit fram under den här resans. Det är ett par år vi har varit med här och gjort. Avsnittsrapporten var viktig för att stämma av våra erfarenheter var, så att vi hade någonting med oss. Och den finns, sök ni på MSB under Västra Götaland-modellen så kommer ni hitta den här under den också. Matilda var jättetydlig och ur hennes perspektiv har hon helt rätt. Jag har bara ett litet annat problem att går jag ner och säger att hej, nu har vi en modell här och det är mitt ansvar och nu ska vi köra på det sättet. Utifrån vår kontext kan jag säga att jag tror jag kommer få gå ut därifrån och säga att det blev ju inte så bra. Däremot kan jag vet inte hur det är i Stockholm, men jag kan tänka mig andra organisationer som kanske har en annan struktur. Där kommer man upp från och talar om detta gäller. Så därför gäller det att passa det just som sagt hur det funkar i vår vardag.
Och ni kommer se lite grann när jag pratar lite längre fram att för mig, när vi pratar om sociala risker, för mig i min utbildning och med min bakgrund var det nytt. Men det var ju inte nytt för flera andra medarbetare i kommunen. Och istället för att då lägga mina ord på det så försökte jag lyssna och lära, vad har de att tala om för mig i det här? Jag kommer återkomma lite grann och knyta åt säcken längre fram. Det här är Nacka, drygt 93 000 invånare. Lite grann det som har hänt här de senaste veckorna, så kan jag säga att vi har då fyra lokala trygg- och säkerråd som tar och hålls ihop, kan vi säga, av ett centralt brottsförebyggande råd. Men det gjorde också att vi har de här lokala nätverken. I Nacka pratar man väldigt mycket politiskt också i organisationen att medborgaren är fokus. Delegera ner till lägsta effektiva nivå. Låt medborgaren ta ansvar. Vilket gjorde då att när det började komma lite signaler, vi pratar om sociala medier och lite andra saker, då kunde man också verka via dem. Och det som jag pratar med han som kommunikationsansvarig, som kanske har lite din roll och luskar och lyssnar, han berättade lite grann för mig att det kom ju signaler från ett av de här områdena. Att ska inte vi också köra igång? Det var ganska häftigt när han sen berättade att det var ganska kul att se trafiken. När andra ungdomar började, är du dum i huvudet? Alltså började med kommentera det. Och jag tror att framgångsfaktorn, nu är vi rätt välmående kommun, så kan jag inte sticka under stolen med. Men alltså framgångsfaktorn tror jag ändå att man har en struktur, det har vi också pratat om, i vardagen. Så man kan också utnyttja när det väl händer. Och det här har vi pratat om. Vi ska gå från en reaktiv till en proaktivt förhållningssätt. Jag kan säga att jag har haft delvis lite problem för att när vi har kommunicerat, jag har ju säkerhetsbakgrund, när jag kommunicerar med mina kollegor, då är mycket den här bilden som kommer upp. Det är social oro. Och för mig är det här att släcka bränder. Och så kommer jag från räddningstjänsten och säger att vi ska ju förebygga bränder. Ja, vilken bild får jag upp då? Ja, den här bilden fick jag upp. Men då fick jag lite problem internt och inte minst i mitt eget huvud. Jaha, är det här presumtiva sociala risker? Är det riskfaktorer att titta på? Alltså det går ut och kommunicera i en kommun och säga hej, heter du så och den bor där och där? Ja, men då är det ju en social risk. Det kan bli tyst alltså. Och det har faktiskt hänt. Tack och lov inte jag gjorde det. Men alltså det går att plocka fram statistik och underlag. Och kommer du ut och ska prata med medborgarna. Och så använder jag mitt språk som jag är bekväm med. Så de inte förstår. Så jag kan säga att jag satt mig på skolbänken, men jag har blivit väldigt lyhörd för det här. Jag förstår länsstyrelsens perspektiv, jag förstår MSBs perspektiv, jag förstår LEH, jag förstår det här med risk-sovningsanalys. Men jag tror att ska vi kunna kommunicera, det kommer till det här timglaset igen. Att frågan är, kan jag ta en modell och bara trycka rakt igenom, eller kan jag ta det som sägs på golvet och bara trycka rakt upp? Nej, jag tror vi måste silas på något sätt, va? Och jag kan säga att helt plötsligt kan jag säga att de här orden kan jag ta om friskfaktorer, de här glada barnen. Men sen ser ni ju själva att någonstans, med facit i hand, det tror jag man kan väl intyga också i Husby. Jag tror du pratar vid någon tillfälle att lyssna på dig, Johnny, att ja, men de här känner man igen. Ja, det är klart man gör det, men det är svårare kanske att gå åt det här hållet. Det är lättare med facit i hand att gå bakåt, så att säga. Va? Men jag tror att det är väldigt viktigt att inte hamna i en diskussion där folk stänger av, för man upplever sig både kränkt och påhoppad. Och det är inte alls min avsikt. Okej, vad har vi gjort då? Jag pratar med Ausens-rapporten och då tänker jag, eftersom tiden är ganska begränsad, beskriva lite grann, vad gjorde vi? För att nu står vi här idag och säger att den är provtryckt och allting. Det var det inte riktigt för 2 år sedan, utan vi hade en hel drös med olika indikatorer vi skulle titta på. Vi hade olika arbetsgrupper och det var ganska positivt internt i kommunen. Men sen skulle det koka ner och sen skulle det kvalitetssäkras så att vi är egentligen samma fas som ni i Stockholm, att nu kör vi igång och tar de indikatorerna och kommer jobba med dem. Men eftersom det här inte riktigt var klart var frågan, hur gör vi nu? Och då kommer vi fram till den här. Nu skrev jag till den här med parentesen för att vi har kommit så långt hos oss att när jag diskuterar det här så pratar om RSA-process, risk- och sårbarhetsanalys, arbetet. Självklart kan det inkludera sociala risker, det jag pratar med. Det är ju alla risker vi ska se till att det ska jobba med. Sen handlar det också om att få ett bra beslutsunderlag till politiken. Och det är också så att både Länsstyrelsen och MSB, olika företrädare, har sagt ett antal gånger till mig. Det här ska ge ett mervärde för kommunen. Och ska det ge ett mervärde för Nacka kommun, då kan inte jag bara göra en övergripande risk-sårbarhetsanalys för hela kommunen. För det är så vi har gjort tidigare.
Och det har inte gett någon effekt ut på nämnderna. För det där själva beslutet kan man säga tas ut ur verksamheterna och så sagt ut till medborgarna. Så att vi fick ett beslut förra sommaren från kommunfullmäktige att alla nämnder ska göra nämndspecifika risk- och sårbarhetsanalyser. Och orsaken att jag ville ha det beslutet, det var ju att det frivillighet är jättebra. Men ni kan förstå själva, 2009 hösten där, 2010 börjar vi och sen kommer vi med då som pilotkommun. När jag går ut till verksamheten och säger, yes, nu ska ni jobba med det här, jätteviktigt. Hur många verksamheter tror ni sa, oh, vi ställer upp på det här, vi har jättemycket tid. Gick så där och sen började jag diskutera med kommunledningen, jag fick träffa statsdirektörens ledningsgrupp och vi diskuterade fram och tillbaka. Sen sa jag så här, att det här är ändå lagstadgat att vi ska utgå från våra styrprinciper. Alltså, så säger då statsdirektören, då tar vi ett beslut på det. Sen nämnde jag lite grann vår roll att det var lite grann upp till varje nämnd. Vi fanns som en resurs mer centralt, men de behövde inte använda oss. I mars i år skulle jag då sammanställa, vad kom nämnderna fram till? Jag kan säga att jag kunde inte göra den sammanställningen, för det spretade så mycket. Och vad resulterade det i? Jo, det resulterade så att hej, vi måste samordnas mer på ett tydligare sätt. Och jag tror att man kan bli lite frustrerad möjligtvis om man är van och vill gå och peka med handen. Men jag tror att fördelen var att man såg, man ville se sitt eget behov av det. Och jag tänker gå igenom lite grann mer de här olika stegen. Vi har kommit, vi kan säga, ungefär till trean. Sen börjar vi fastna och hacka lite grann där. Och därför ska vi då hjälpa till att gå vidare. Men skyddsvärt, indikatorer, trender. Nu nämner vi ett antal indikatorer. Vi har Södertälje. De mäter ju egna grejer. En av de här sakerna som blev när vi bjöd dig, Matilda, skulle titta på indikatorer. Tog in ett antal controller som jobbar med uppföljning. Helt plötsligt när nu har det gått så mäter ni också det där? Ja, men det gör ju vi också. Vi kör massan här. Och så skickar vi ut de här grejerna så samlar vi in det. Och så sitter man och tänker, ja men vi är inte så stor organisation att vi inte vet det. Jo, varje nämnd jobbar separat. Vad har vi mer för steg då? Prioriteringar. Då kommer jag och säger, ja, ur ett samhällsskydd och beredskapsperspektiv så är det här som gäller. Då kommer överförmyndarnämnden och säger, ja men du, de här grejerna är jätteviktiga för oss. Och inte minst för oss som kommun, när vi pratar om vårt varumärke. Det var ju också Sven inne på, att det är mer och mer varumärken liksom på att prata om här. Så därför känner jag så här att jag måste ju också ha förståelse för, det är timglaset igen, att de måste också få ta fram prioriteringar i sin egen verksamhet. Där jag då får komma in utifrån ett myndighetskrav. Men de kan ha egna saker de vill lyfta fram. Konsekvenser när vi tittar på det här. Ja, det kan de faktiskt, det tycker jag de är rätt duktiga på. Men vi har jättemycket diskussioner när det gäller sannolikheten. Och det är också, tycker jag, ett centralt perspektiv man behöver få hjälp med. Här. Det är lite grann här vi är fastna. För här kommer flera nämnder att säga, ja, men vilka är gemensamma nyckelfaktorer? Hur skapar vi samstämmighet och samsyn? Och mitt mål nu det är att till nästa sommar så ska vi ha ett underlag där jag kan ta fram en kommunövergripande sårbarhetsanalys som baseras på de nämndspecifika här nere. Här nere så att säga. Man kan möjligtvis säga att det kanske var en lång startsträcka, men jag tror samtidigt att den har varit bra. För den har inte minst gett mig förståelse för deras vardag. Sen vet jag hur det ser ut i er kontext och där ni jobbar. Ni jobbar kanske också på olika nivåer. Men jag tror det är väldigt viktigt för att vi ska lyckas hos oss. Att vi måste få förståelse för hur deras vardag ser ut. Och också då som blir vi egentligen kontentan av det, att min roll som i säkerhetsfunktionen, jag måste både kunna förhålla mig till länsstyrelsen och myndighet för samhällsskydd och beredskap. Samtidigt som jag måste också vara lyhörd till den egna verksamheten. Och inte minst medborgarna, för de är ju minst sagt aktiva när de är ute och jobbar. Och det gäller också att fånga upp med kanalerna. Och jag tror inte alltid, nu nämnde jag de här trygg- och säkerråden. Det är inte jag som sitter egentligen i dem och håller i dem. Men det är väldigt viktigt att man kan jobba med de här lokala kanalerna som finns. Så det är egentligen våran RSA-process som vi har liksom kommit fram till. Och den finns som sagt avställningsrapporten och jag tar gärna emot synpunkter kring den. För vi pratar också om att man ligger i en utvecklingsfas. Alltså mycket av det här, det är ju inte facit. Så det handlar på något sätt också att ta och lära från andra. Och där sitter man ofta, kan jag tycka, ganska mycket själv i sin egen organisation. Tack.